Jag vet inte, typ. Alltså, Robin, kan du bidra? Men då kommer ju svälla upp. Jag vet inte. Grattis, Elin. Ja! Ja! Oj, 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 oj. Sitter jag ner? Ja, jag tror det. Kolla, Selin, hon kör igen hand där. Nu är överlägs. Jag kommer. Det är bättre, för det går snabbare att springa då. Hon kan halka här, tror jag. Nej, men. Han då. Så det här blir jättan då. Nu kan vi göra. Nu nuddar den. Ja, klar. Ja. Märker jag det? De möter varandra idag, Djurgården och Hammarby. Har det svårt sista, Maja? Jag tror... Nej, men vi kom bara inte. Hade varit mer bra. Ja, jag kom på att hon slutar ju också. Så det får ju ta... för mig, jag tänkte Karabatic och Mikkel Hansen. Men... har man Mikkel Hansen och Oftedal så är det också rätt. Räkna med Mikkel Hansen. Ja, den är... Jag tänkte Karabas Mikkel Hansen. Men Oftedal är också rätt. Hon slutar också. Stenhård. Och så tillbaka lika. Perfect.
Ja, det gör de där också. Nej, det är bra tänkt, Sidin. Du möter ändå ägget där. Men det är synd att du... Den. Ni röstar ju fram med rätt fångar och kastar för, det kan jag säga. Åh, hon tar! Ja, Ebba måste sätta den här nu då. Annars delar ni. De fuskar bara. Sluta. Det där är ju kok. Ett ägg. Ja, det är det. Nej, de var. De var. Ja. Det kokta ägget, det var ju det vi sa. Ebba, ska vi se att det inte är kok? Det är ingen orm, Matilda. Kom igen, se. Kom igen, putt jamma. Kom igen. Ta det för ta den. Jag ska fråga om de ska äta godis. Jag ska ha den. Känner du den? Mm. Robin, då! Charlie, du måste ha Bumbi. Andas in då. Andas inte in. Har du hittat Bumbi? Men det är inte där! Men det är ingen här. Jo. Robin, har lagt Bumbi här? Vänta, vänta, ska jag se. Helt omöjligt. Ja, där, okej. Ja, kör, kör, kör. Kom här. Här, Bumbi, här, Robin. Tog du den direkt? Helt otroligt. Tillbaka då. Det var bra gjort. Hon har ju dräggla in där. Ja.